Johansson bra. Och så letar han upp för Morsekby som kommer i mitten. Där är Sonko Sundberg. Och vad händer här nu då? Vad är det för färg på kortet? Det är rött. Noah Sonko Sundberg utvisad för målchans. Utvisning. Och visst var Velmorsekvi på väg mot ett friläge när Noah Sonko Sundberg tar ner honom. Djurgårds frispark och rött kort. Lundberg. Jeremejeff. Söker frispark, får den också. Oj, aj, aj, aj. Dixon är tog för sitt andra gula kort. Och utvisad. Vilken Högson. Heivi. Oh, den såg man komma faktiskt. Ja då. Och Kennedy får fasligt ont och spelet. Ja, det är rött kort. Det är rött kort. Omedelbart på Päivi. Ingen snack om saken för Jonas Eriksson. Det är rött direkt på Päivi. Dobbarna före, öppen sula. Ser här kortlinjen. Ja, lite olyckligt för HBK som hade kontroll på bollen i offensivt läge. Kommer varningen till slut. Fördröjande av spel. Han har tagit väldigt lång tid många gånger. Nisse Johansson får sitt andra gula kort. Och är utvisad. Ja, lite riskabelt med en varning. Och tar den kampen. Det är kanske så halsas frustration här också. Man har spelat, man har lekt med Elle lite väl många gånger här och fördröjt spel och varit väldigt sega i igångsättningar. Säger nog Nisse någonting också till domaren i detta läget och han tappar tålamodet och visar ut honom. Oskar Linnér varnad. Tar den ändå, Stefanelli söker skottläge, Stefanelli! Ah, han faller, får ingen straff, men däremot ser det gula kortet. Då är det färdigt. Andra varningen för Stefanelli som visas ut. Andreas Ekberg visar ingen som helst pardon. Har spelat in mot Bertilsson. Den där kommer Bizarra. Bertilsson tar bollen. Igbana Nike skjuter. Åh, vad bra. Rashidi. Är det straff? Det är hans. Örebro får straff. I den 85:e matchminuten och det är rött kort. Ja. Efter det andra gula alltså ska vi förtydliga. Tack. Så är det, ja. Och Heradi Rashidi är så förbannad, vi kollar här. Ja, men vilket fint anfall här, bror. Rogic, den som håller ifrån rejält i första läget. Sen skapar man det här första läget. Kommer inte till något skott där och i andra läget då en Rashidi som... får den på handen visserligen, men... kommer den. Mycket bättre vinkel kan man inte få. Sebastian Larsson, vilken frispark! Ja, den är ju helt magisk. Och de har marginalerna med sig. Den där är bara någon decimeter inne. Först via stolpen. Och sen nästan den andra stolpen och in i mål. Innan det här inträffade. Alltså gör man ju det där bytet. Rösle gör ju det där bytet för att plocka in Hugo Andersson. Varför tar han in honom för istället för Christiansen? Jo, för att han är halvmeter längre för att han ska kliva in och... nicka bort bollar och det är precis det han gör och då straffas Malmö för det. Sebastian Larsson hade en varning sedan tidigare och nu får han se det röda kortet.
klarar sig undan direkt utvisning i och med det. Milosevic fint upp mot Helionossi. Adolfo kommer in riktigt fel. Det är tidigt i matchen, men det där kan mycket väl rendera i en varning. Mycket väl. Det bör rendera en varning alla dagar i veckan. Strömberg som varit med länge och vill naturligtvis inte dra någonting i onödan, något kort så att säga. Men... Hoppsan, hoppsan. Ado får se det röda kortet. Drömmar Rashidi nästan i den där duellen. Där menar jag att han är nästan så still med sin vänsterfot. Tacklar med högerfoten. Ingen kraft in i situationen. Det är intressant. Oj. Vad händer här? Vad blir det av detta? Det blir en frispark för Norrköping. Men det där det här blir intressant att tolka den här situationen, Jon. Det kommer bli ett kort här. Dimitriadis kommer att bli... kommer att få ett kort, ja. Som det ser ut från Bojan Pancic. Ja. Det blir ett rött kort, ja. Ja. Det blir ett rött kort. Ja. Bara där på Ado som låg ner tidigare och ligger även nu ner där och har ont. I andra delen av planen, då är det helt rätt. För domaren ska ju respektera om han tror att det är en huvudskada. Då ska han ju blåsa av. Och här är Ado fly förbannad på Ajdarević. Och då tror jag att det kommer bli rött kort på Ado. Som kommer att bli utvisad när det är inne på stopptid. Ja, nu går känslorna starka på Friends. Adoui var varnad sen tidigare. Redan klart att han skulle missa matchen mot Häcken. Nu får han dessutom rött kort. Och nu smäller det till mellan Elionossi och Karlström här. Går det långt? Oj. Det där gör Sellers jättebra. Fastnar sen mot Per Karlsson och assisterande domaren vinkar. Det ska bli frispark. Så... Alltså Per Karlsson drar ner honom. Det är en farligt kort. Och det blir också det röda kortet för Per Karlsson som har haft en känsla. Så jag då, Sivic. Och nytt gult kort. Och här har vi Giannopoulos utvisad. Och det är en defensiv kraft. Titta här nu. Ska vi se. Vad gör han bakom mål här? Han tar den där bollen och kastar in den på planen. Lustig. Hussein. El-Busseidi. Tar sig in i straffområdet. Kan utmana. Säk El-Busseidi. Skickar in den här. Och Lidén sätter sig på där. Men det är tur för Stefanelli. Det är alltså nu det som händer här utanför är... Han gör sitt sjätte mål för säsongen, Nicola Stefanelli. Ja. Tar av sig tröjan. Ja. Och har ett gult kort sedan tidigare. Ja. Här har vi. Ser det. Så vänder sig till om i det här läget och går på Sigurdsson. Ja, just det. Det där är ju åtminstone en varning om domaren ser det. Se om det till och med kan vara rött. Det är rött. Det är rött för till. Det är rött kort för det tilltaget efter slängen. Mm. Det här är ju... Nu är det tid kvar. Oj, rött kort! Rött kort på Colin Cicinje. Ett direkt rött kort på Colin Cicinje. I AIK som byttes in alldeles nyligen. Här kommer situationen. 30. Ja, titta på Ajari som blir varnad och därmed utvisad. Han vinner ju första situationen på ett väldigt fint sätt, men i den andra kommer han lite sent. Och så bara på Turgot, så det är inte så mycket snack. Det fastnar lite grann och så blir det en ganska jobbig situation där det andra gula kortet på John Guidetti kommer upp. Där
Och så är ju basen redan där. Rött kort direkt. Och uppförsbacken blir allt brantare för AIK nu. Stort tumult mellan spelarna också.